En annan uppgift. Ange de markerade punkternas koordinater. Vi ska börja med A först. Så har vi, den här är negativ 10. Därför det var 10 där. Lika långa därifrån också. Så jag tar bort den. Så negativ 10 och negativ 1, 2, 3. Så negativ 10 och negativ 3. För B så har vi 10 och 1. För C, den punkten, så har vi 10 där. För C är det 20 och 0. Den där. Den här är 20 och 0. I där är 0. När det är i x-axeln. Sen D, då har vi 30. Den här punkten. Och det är 30 där. Och sen negativ 3. Så att de är i samma. Negativ 3 där.